Tjena på er alla storfiskare! Idag så har jag hämtat August här och vi ska ut och utforska nya områden i skärgården. Ett mycket riskfyllt uppdrag. Går vi på grund eller drar vi en gris? Det får ni se. Riggat och klart, redo att börja dagens fiske. Nu kan det börja. Oj! Wow! Så du! Var inte så dum ändå. Nej, verkligen inte. Det är stort nog, August. Låt den ta den, August. Just nu så är det vinter, det är snö i luften och det är riktigt kallt. Men hemma där vi bor i Småland så är det is på sjöarna, men det är inte tillräckligt tjock is så att vi ska kunna isfiska på den. Så vad ska vi göra? Man måste ju liksom ut och fiska. Så att jag och August har fått åka ut till skärgården här idag och ska spinnfiska efter vintergädda istället. På lite nya områden och det är ganska riskfyllt, så beroende på hur kapten Edvin navigerar på havet. This is your captain speaking. Så blir det antingen grissmäll eller grundsmäll. Som ni ser på kartan här så är det fullt av sten hela vägen dit vi ska. Så att vi får hoppas att det kommer gå bra bland stenarna här. Det är ju inte att leka med att åka på nya ställen i den här skärgården vi idag, kan jag säga er. Det är riktigt mycket grund och stenar. Men vad gör man inte för stora gäddor? Nu tar vi dem. Grund! Oh, det var nära att det blev grundsmäll och inte grissmäll där. Men vi klarade det precis, Edvin. Bra kört! Ja, hörde ni, det där gick ju galant. Eller gjorde det, August? Ja, nära på. Det var nära att vi gick på en liten sten där, men det gick bra. Så nu har vi äntligen kommit fram till våran nya heta skärgårdsvik här som vi har kollat ut på kartan. Och man kan säga att vi blev lite förvånade när vi kom hit för att vattnet är riktigt grumligt. Det är typ så här 60-70 cm djupt, vi ser inte botten. Nej. Vi trodde det skulle vara så här klarvattenvik, det var det inte. Som ni kanske har sett på senaste så har vi 2 nya nyheter i Photofish. Och det är Fatnose och Nettle Juvenile. Så jag var ju bara tvungen att gå in, designa upp några sjukt heta skärgårdsfärger och åka ut och prova nu innan isen kommer. För kolla på den här alltså. En riktig lake, en tånglake alltså, som finns här ute. Och sen den här fatnosen i ett nytt lakemönster som jag har utvecklat. Den här ska bli sjukt häftig att prova. Ni ser ju bara på hur den ser ut liksom. Ser sjukt grisig ut. Galet hett, Edvin. Galet hett, August! Vad vill du prova då? Ja, men jag kör en fatnos-gris. Du vill alltså prova den här grisdesignen eller? Börja med den så byter vi sen. Du får den så provar jag en liten Nettle Juvenile alltså. Jag tror det kan vara bra vinterbete så här, lite mindre. Kan fiska sjukt sakta med den här curlytailen. Och jag hittade ett hemligt vapen i min låda här. Jag hittade en sån här stinger med en BKK UV-krok på som jag ska testa. När det är väldigt grumligt i vattnet så tror jag att det kan vara riktigt hett faktiskt. Det lyser liksom upp lite och gör lite extra reklam för sig. Så där, August, riggat och klart, redo att börja dagens fiske. Nu kan det börja. Grismäll. Skräm iväg svanan, August. Får du inte göra, de vill ju vara här. Ja, snodde vi deras vik här. Det var inte Det kan vara så att gäddorna skrämmer iväg dem också. Ja, det kan det vara. Stora gäddor då. Ja. Så det här är ju lite mer spännande än ett helt vanligt fiske. Fast man har ju ingen aning vad man kan förvänta sig. Vi kan ju hitta värsta bra stället. Ja, jag tror det är liksom lite antingen eller nästan. Ja, det skulle ju kunna vara ett mellanting också, att man får lyckas gneta upp någon. Men jag tror snarare att det är lite så här, antingen är det ingenting eller så smäller det på ganska friskt. Jag kan ju säga att det gäller ju att köra sakta nu. Vattentempen är 1,4 grader. Ja, Så det gäller verkligen att smyga hem betarna alltså. verkligen. Och få dem att hugga. Det kan också vara svårt att göra det när det är så här grunt och lite gräs och skit. Man får försöka. Den här Juvenile går ju riktigt grunt alltså. Det känns ju ändå som en het vik om man kollar på djupet, på gräset. Jag ser inte varför de egentligen inte skulle stå här. Det är skärgården i ett nötskal alltså. Det kan verkligen vara så. Det kan vara jättefint och sen helt tomt på fisk. Om du får en 12, badar du då? Ja, det gör jag. Du badar Absolut. för en 12 i Ja. 1,2 gradigt vatten. Det gör jag. Du då? 12? Jag badar för en 12 också. Det är bra. Då är vi överens. Vi säger så. Jag har fisk! Jag har fisk! Jag har fisk! Ja! Ja! August, har du den? Jag har den! Vi klarar det här! Yes! Ja, vad härligt. Efter typ 2 timmars fiske. Vi har sett lite virvlar och skit här och äntligen så kommer en gädda och smackar på. Det gör ju det nu. Det var lakefatnosen där. Ja, det var det. Och han är som om det vore sommar alltså. Han är pigg. Kan du vara lugnare lite eller? Oj, oj, oj. Oj, vilken gris! Vilket monster. Men vi har hittat en gädda.
Ja! Det är första fisken för dagen så det kändes skönt ändå. Ja, det gjorde det. Det gjorde det. Så där gör man smidigt. Ja, men För oss. Lite trassel där, men det löser vi. Ja du Edvin, tjockisen ska i. hur ska ni? Hoppas vi får fler nu. Han stack iväg. Det gjorde han Edvin, det gjorde han. Ja du, men... Du ser, det är massa virvlar här. Ja, ser det du? är... Det är, Egentligen skulle det är du... flera virvlar. Det betyder att det är mycket fisk här. Egentligen skulle vi ankra här. Vi ska se, hitta motordosan där. Så nu ankrar vi här. Nu fick jag lite feeling här på det här. Går det en så går det ofta fler. Mycket feeling och så mycket trassel fick du. Ja, det fick jag med. Men fiska på du Edvin. Jag gör det. Nu kommer det för mig med, nu kommer det för mig med. Det var kryllar och fiskar. Jag tror inte att alla de här virvlarna vi ser här är gädda faktiskt. Jag tror det är id också. Men nu vet vi att det finns gädda här med. Jag trodde att Juvenile skulle ge första fisken. Men ack så fel man kan ha. Det var Fatnose som knäckte den grisen. Men då är det värt att fiska av lite mer i viken va? Oj! Wow! Så du! Wow! Wow! Han kastade sig. Ja, han missade gjorde han. Totalt missade han den där. Jag tyckte inte det var pyttelitet plask heller. Vi kollar på map snart. Det gäller ju verkligen att veta vart de djupare hålen ligger i vikarna. Ja, verkligen. Du, här var det ett mål. Var det? Ja. Var det en fisk? Ser du där? Jag ska kolla lite om jag ser något speciellt i den här viken. Det ser ganska jämndjupt ut här. Jag tror att det är liksom... Den är rätt så platt viken. Möjligtvis hade vi en nu ett lite djupare område här någonstans. Inåt blir väldigt grunt. Fisk? Ja, fisk! Fisk igen här. Oj, oj. Oj! Nummer 2 för mig här. Edvin, hur går det? Nej, alltså jag trodde att jag skulle fiska ut dig med min Juvenile, men det är inte så det är alltså. Det är inte den idag. Den här var lite bättre än förra faktiskt. Åh ja, vad tjock den är. Kolla buken. Där är August. Där satt den. Det var inte så dum ändå. Nej, verkligen inte. Och det var ett gott hugg med. Du, det är lite iglar på den här. Du. De står nog ändå rätt så still där. Står och trycker på botten. Jajamän. Men det var jättekul. Nu har vi fått en till här och haft någon mer kontakt. Så att, nu känner jag för det här riktigt. Edvin, vad säger du? Ska du byta bete? Jag håller med alltså. Ja, det står en hel del fisk i den här viken, det gör det. Det gör det. Men är det så illa att jag med måste sätta på en Fatnose snart, eller vad tror du? Ja, kanske. Men först ska du ge mig en tång faktiskt. Du får inte det. Då så. Tar vi och drar i den här lilla grisen. Smack sa det. Gött. Kolla nu, jag ser det framför mig när det kommer den där inne från vassen och bara... Ja, nu har vi kört på här ett par timmar och det har väl inte öst på med hugg. Vi har fått lite, men inte jättemycket. Så planen är att vi ska en bit bort här nu till en annan vik och prova den och se om det går bra. Gör det inte det så får vi väl ta oss tillbaka här där vi har fått lite grann. Så det är planen, Edvin. Jajamän, upp med elmotorn så drar vi. Ingen gristid att förlora idag du. Framme på nya stället och här på sidescan här så ser man att det är fin grässtruktur ut på sidorna här. Lite flata ytor med så att det är liksom som lite fläck i botten här. Så här tror jag att här kan det vara bra. Morot i handen. Det ska man ha. Bra grejer. Då brukar det smälla. Det är inte något som är dött. Där. Ja, där. Nej, det rör sig där. Oj. Kolla, det är ju stor. Ja. Stor brax va? Den är så stor så att han kan inte vara på det grunda vattnet. Han är sunkig. Han är sunkig. Ja, vi såg något i ytan, en stor fena som flaxade. Och så var det en stor id. Så ja, jag vet inte om den var lite sunkig eller något. Ja, men, det var nog ingen betesfisk-id för den var typ så här 2-3 kilo. ja, Men 2 lätt alltså. det kanske finns mindre i det här och då är det ju gäddmat. Så vi gör en chansning och drar några kast här när vi ändå är igång liksom. Vi har hamnat i en riktigt allvarlig situation här. Vi har kris och det är inte roligt. I alla fall för dig Edvin. Hur har det gått? Alltså jag har inte haft en enda känning på hela dagen och det här börjar bli lite tröttsamt, men det är så här det kan vara när man utforskar nya områden och lär sig fisket. Nu vet vi i alla fall vad vi inte ska fiska nästa gång utan och om ni där hemma också har blankat någon gång så kan ni lämna en like så att ni liksom stöttar mig lite där så ni liksom vet hur jag känner.
Ja. Men August, nu är det 1 timme kvar ungefär. Och vi har lite alternativ att välja på. Antingen fiskar vi kvar den här sämsta viken eller så sticker vi tillbaka till där du faktiskt fick 2 gäddor och ett följe. Ja, jag tror det är vår bästa chans nu sista timmen faktiskt att göra så. Vi får sticka nu så vi får ut så mycket fisketid som möjligt innan det mörknar. Vi drar! Jag har ju inte haft en enda kontakt på min sån där Nettle Juvenile, så det är nog helt enkelt ingen Juvenile-dag idag. Så jag får med att rigga upp en sån här Fat Nose som jag har designat till Fotofish till det här skärgårdsfisket. En kiwibas med abborreränder som jag tror på. Så ska jag fiska ut August nu har han inte en chans längre. Ska du komma side by side här eller? Körde ni mycket djuphåla eller körde ni... Ja, både och faktiskt. grund? Vi fick den stora fick jag ju på bordet. Nej! Nej, det var skott! Du med August! Jag hade med. Nej, vad hände här? Jag får värsta trasslet. Nu är man ju panikslagen här. Vilket hugg. Men du, nu har jag efter. Kolla plogen. Det är en stor plog, August. Ta den August. Det var sjukt att vi fick samtidigt efter typ 4 timmar utan kontakt. 4 timmar utan kontakt. Så bara smackade det på. Var nu ingen 1 kilo i alla fall. Nej. Kolla, han är efter! Eller någon, jag är efter den. Någonting. Men vad är detta, August? Går jag plog? Du har plog. Ta plog. Han är efter. Det är ju jättemycket gädda här. Ja, fisk! Nej! Det var lite bättre. Nej. Det var lite bättre. Nej. Ja, visst. Ja. Jag för növigt. Nej. Va? Han nöp. Där. Jajamän. Nej! Men, vad de håller på. Fattar inte. Vad gör de? Jag satte ju mothugget. Jag förstår inte. Han gör bullkalas av jiggen också. Han slutar typ gräset och bara blir sunk, tror jag. Ja. Oj! Så eller? Var det gris? Det var gris. Jag ska ta ett kast till. August, vad håller du på Men vad med? håller du på med? Ja, men du har ju tappat fler. Ja, men hallå. Alltså den kom upp så här och bara vände huvudet. Alltså jag hade... Ja, det var helt okej. August, vad är det här? Ja, men jag vet inte vad de håller på med, gäddorna. Så där kan det gå när man är ute och utforskar nya områden. Vi hade en riktigt seg början. Vi letade och letade, men nu på slutet här så hittade vi en vik som höll riktigt mycket fisk faktiskt. Det var kul även att vi inte fick upp så många. De ville gärna släppa från kroken av någon anledning. Och sen är det ju så att någon av oss 2 blankade ju faktiskt idag. Det vet jag inte att vi glömmer. Det vet jag inte om vi behöver tala om faktiskt. Och om ni är intresserade av att testa vårt Fotofish-verktyg så ska ni gå in på kanalgratis.se och gå in på Fotofish och prova designa era egna beten. Det är riktigt kul att fiska med dem. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och lämna en like på det här klippet. Så ni gillar när jag och kapten Edvin åker ut och grisar. Ha det bra alla! Hejdå. Tja!